Lägg porten här. Här. Backa. Vad fan var det? Ha portal. Ja. In och blasta. Den där, den där, den där. Fucking lovely, säger jag. Holy shit! Ryssnaggar. Man måste slåss utan på kuppen. Då ska jag göra det. Fint, fick du på för då? De är utanför porten där, jag tror de... Ja, nu är det där. 37 sekunder. Det kommer de. Nu kommer de. Lägg line... Vänta lite. Lägg line där uppe. Lägg nu. Blästa, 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 blästa. Gå upp lite, gå upp lite, gå upp lite, backa upp lite. Backa upp lite. Kör bok. Bokar också. En stackare. Lägg portal här. Backa lite. Backa, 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 backa. Lan här. Ja, där vi stod. Lådan, vi kan ta lådan. Ja, jag kan inte röra mig. Lådan, backa upp, backa upp. Han är i lådan, fokuslådan. Nu kommer de. Backa upp, hela vägen upp slår dem. Hela vägen upp slår dem. Hela vägen upp, hela vägen upp. Upp en might. Ta portal. De står i stöd på honom. Vad står de? Nej. Vänners. Ingen. Bra. Det ser vi om vi kan. Många döda här i mitten. Hjälp att döda här. Det är ingen stability. Bok ner. Jag har det. Jag med det. Jag ser ingen som är nere. Backa tillbaka lite där vi kom. Upp, upp, upp till lårdrummet om ni går. Upp till lårdrummet. Ja, last up, mate. Är den här jävla gillåren nere eller? Nej, den är inte. 10%. Han är den jäveln. Mm. Ja, upp i lårdrummet. Vines. Nu måste de upp, upp med mate, upp med mate. Kom, lägg lines, lägg lines. Blästa, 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 blästa. Det är en avlång som ligger. Cirkel ligger. Healing uppe, heal mig. Han är utslag. Han är vacker. Bästa, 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 bästa. Stabilt. Ja, det är så vackert. Oh! Det är så vackert. Fuck yeah! All right.
portaler. Nu kan vi nästan gå portal dem. Här. Och nu lär vi hålla tight sånt här. Tackar mig totalläkaren. Tackar mig. Slå inte på någonting så det kommer i combat. På portalen. Lägg. Oh fuck, jag fick inte den. Fick jag det? Till mig. Det är lugnt till mig att vi har fått tjejerna på det. Kom ännu mer. Fortsätt springa norrut. Fortsätt springa norrut. Spring norrut, håll på mig. Ta Darlin på vägen. Stäcka på trädet rätt fram med krokar där. Vi fight på Brian nu, så... Lägg lines bakom. Har vi någonting mest med? Ja, ah, sitter fast i en bubbla. Håll upp, stäcka tight. Ja, vi borde bara springa över dem nu. Ja, springa över, vi går lite höger om dem. Kör nu. Håll tight nu, tight. Stabilitet om vi har. Rätt igenom. Till andra trädet, sikta på nästa träd här. Jag ser direkt om de har gått ner. Blästa upp. Ja. Blästa. Rätt igenom igen. Nästa träd, rätt igenom. Rätt igenom. Rakt igenom. Power som skit här. Blästa. Rätt igenom. Trädet igen. Fina blast nu. Alltså Stevie Wonder passar perfekt för det här. Stanna lite här. Tipsa lite. Kör bara. Fan vad dåliga de är. Oh my god. Can't you feel my love? Kötta ner dem då. Ja, det kommer från spån hela tiden. Så håll tight. Det kommer bli jobbigare ett tag där. Blästa. En dag nu vår partner. Kom igen, jag måste säga när du är dagen. Nere. Kom med banna. Här, blästa här. Blästa på mig. Tack. Gå till trädet. Trädet. Upp med en powers. Blästa. Awesome. Funera av vad som är dångarna. Ja, stå och tankarna lite här. De dör typ av Rita. Ja, de är med där. Upp med där, bra. Se till direkt med dörren. Stå tight bara. Stacka hit nu. Hilla. Rätt igenom dem nu. Jag stötte. Bocka på. Samtidigt. Börja stoppa alla i sidan. Droppa might. Var vatten? Nej. Alla är hela. Jag gick ner. Uppe Sigrid Bannon här om ni går. Och dessa. Bannon. Nej, de tog mig. Slå inte dessa nu för den är helt död. Ja, backa lite. Och ner. Håll på skalet, håll nu. Kom igen. Ja. Väldigt mycket utspridning. Måste vara tajt nu. Holy fuck, nu kommer det folk. Ja, backa ännu mer. De är alldeles för nära spåren. Kommer tillbaka fort. Lägg lines bakom. Upp en stability. Pulsa. Ja, så svårt att få upp till det. Är det helt på mannen i stället går? Ja. Borde vi inte springa till chokarna borta? Backa bara. Har vi en portal redo? Ja. Lägg portalen in vänster. Lägg det där Guardian-fält på portalen så syns det inte lika mycket bra. Det här kan man ju fort som far. For might. Åh, det här kan bli nice. Ta portal. Lägg. Oh my god. Jag fick ingen portal så jag är nog... Aj, vad ont det gör runt att få portal. Lägga massor av skavarna där. Jag vet inte, döda alla viktiga bitar. Nice. Nu måste vi döda de här. Döda de nu. Blästa. Heal. Lägg. Blästa. Den skiten. The night. Jag kommer till dubbelt så många. På höger varv, på höger. Fuck. Kör bok.
Blästa. That's block. Ja, ramlar inte ner. Cirklar de bara, cirklar de. Inte så få. Håll upp skadet, håll upp skadet. Nerslagen. Ska vi köra? Ska vi köra rakt in? Ja, rakt in här. Jag ligger. Dödar de, de kommer ner, kom ner. Alla dör här, alla dör. Det är bäst. Jag tar bok. Håll tätt med mig, bok uppe här, bok uppe, bok uppe. Ligger. Nej, jag kör. Rätt igenom. Aj. Backa, fastna. Helvete. Öppna ett mic. På vänster varm om dem. De är dammare. DPS där då. Blästa. De har downade i själva vägen. Ja, de får bara snabbt. Han ligger folk. Håll på skalet. Jupiter upp här, få high ground på dem här. Stretchstopp alla. Jag är down. Blästa. Ja, de tog mig. Det här. Jag behöver heals nu. Ligger ner här bak. Gå ner. Kommer rain. Jag ligger flera här. Fortsätt cirkla dem. Resa hisel. Jag måste springa bort en bit. Tack för. Blästa. Dags att bela va, eller? Kommer igen nu. Ner igen. Ja, jag går ner. Helt död. Jag har ingen banner kvar. Mera. Hanti! Mera. Hanti!